Solen och månen som bodde i himmelen hade en dotter som var vacker som den vackraste stjärna. En gång då hon satt och såg ner på jorden fick hon stor lust att fara dit ner och se sig omkring. Hon tiggde och bad så länge att hon slutligen fick resa, men på det villkoret att hon aktade sig för jordens barn. Det lovade hon och steg så ner till jorden. Där gick hon omkring hela dagen och såg sig om. Mot aftonen kom hon till en liten stuga där en gammal gumma bodde. Hon var så trött efter dagens vandring att hon gick in och bad att få vila sig. Det fick hon gärna. Men gumman såg snart att det inte var någon vanlig flicka och skyndade sig det fortaste hon kunde till hovet för att berätta om sin vackra och förnäma gäst. Under tiden satt flickan och spann, och tråden som rullade fram under hennes fingrar var av idel guld. Solen, som märkte att allt hovfolk var på väg för att se hennes dotter och ville varna henne, sken så varmt och härligt att flickan började längta hem och steg upp till himmelen igen. Det enda hovfolket fann när det kom fram var guldtråden på spinnrocken. Efter en tid fick solens och månens dotter åter lust att fara ner till jorden. Föräldrarna rådde henne som förut att vara försiktig. Hon kom till den gamlas stuga för att vila sig och gumman gav sig av i största hast för att tillkalla hovfolket. Men hur det än skyndade sig var flickan försvunnen när det kom fram. Solen hade med sina strålar åter varnat henne, och hon hade stigit upp till himlen. Det enda som visade att hon varit där var guldtråden på gummans spinnrock. Åter fick flickan lust att stiga ner till jorden, och efter många förmaningar gav hon sig av. Då hon denna gång kom till gummans stuga såg den gamla henne på avstånd och sprang till hovet med en sådan hast att flickan denna gång inte hann sätta sig i säkerhet. Då hovfolket kom in satt flickan och spann. Solen sken brännande het för att kalla på sin dotter, men förgäves. En ung man som genast blev förälskad i den vackra flickan gick fram till henne och bad henne bli hans fästmö. Flickan tyckte om den unga ståtliga riddaren och räckte honom sin hand. De blev mycket lyckliga med varandra, men aldrig kunde den unga kvinnan förmås att tala om vems dotter hon var. Tiden gick, de fick 6 barn och alltjämt älskade de varandra varmt och innerligt, men aldrig sa den unga kvinnan ett ord om sin härkomst, hur mycket än hennes make tiggde och bad henne. En dag gick hon ut bland blommorna i den vackra trädgården. Då fick hon se en blomma som var så vacker att hon utbrast. Så sant som jag är solens och månens dotter ska jag ha upp den blomman med roten. En gubbe som gick förbi hörde vad hon sa, och så var hennes hemlighet röjd. Alla förvånade sig och gladde sig över att ha solens och månens dotter hos sig på jorden. Många år senare var hon en gång ute med alla sina barn i skogen. Då fick hon se sin fader, månen, lysa på himlen. Hon greps av en förfärlig hemlängtan, föll ned på sina knän och bad: Fader, ta mig och mina barn upp till dig i himlen så att vi må bli stjärnor. Månen hörde hennes bön och förlät henne att hon brutit sitt ord och stannat bland människorna. Han tog upp henne och barnen till sig, och där fick de i evighet lysa som 7 stjärnorna på himlavalvet.